God kväll och välkomna ska ni vara till Intresseklubben. Det här är ingen vanlig frågesport, för här ställer vi frågor som knappt någon människa vet svaret på. Å andra sidan så kan man få poäng även om man svarar fel, så det jämnar liksom ut sig. Ni kommer snart att fatta det här konceptet. Ja, eller så gör ni det inte, och det är också rätt. Ett som är säkert i alla fall, det är att vi har ett tema för varje program. Och varje tema den här första säsongen börjar förstås på bokstaven A. Och ikväll handlar det om abnormt. Vi ska alltså utforska ytterligheter och avvikelser av olika slag. Och våra tävlande ikväll är speciellt utvalda för uppgiften. Vi börjar med den abnormt anpassningsbara Johan Glans. Hej. Bredvid honom, den abnormt allmänbildade Babben Larsson. Tackar. Så dåligt. Så till en som är abnorm på att snabbt hitta rätt, Tina Turner. Tack. Och till slut en som bara är abnorm, Anders Jansson. Abnormt till temat. Johan, vad har du för ljud? Ja, Babben. Tina. Och slutligen Anders. Ja, vi är inte här i första hand för att ha trevligt, utan det är i grund och botten en tävling. Och en tävling har regler. Man får 1 poäng för svar som är rätt och 1 poäng för svar som är intressanta. Och hela 10 minuspoäng om det är fel och uppenbart fel. Varför tittar du på mig när du säger detta? Kändes rätt, jag vet inte varför. Ja, då finns det ingen tid att förlora. Vi ska ta oss upp på abnorma höjder. Vilket är världens högsta berg? Ja, Anders. Mount Everest 8848. Inte Mount Everest. Det är inte så som vi tänker i alla fall. Ja. Är det Kilimanjaro? Nej. Det var Uppenbart fel, eller hur? För att, ja. Nej, det var faktiskt så fel så vi hade inte tänkt att man skulle kunna komma på så det. ni har inte ens gjort en skylt som säger detta? Nej. Jag kan säga fler dumheter om det är det. Nej, det är inget av detta. Du bor i Alperna, Tina. Ja, jag kände nästan att det måste vara något som är någon platå mot det gudomliga på något vis. För att det blir ju nästan hur högt som helst. Så konkret innebär det alltså? Det innebär att om det nu ändå ska vara ett högt berg så kan den ju... Det beror lite på hur det mäter. Ja, då har du rätt i. Vad menar du med det då? Ja, det kan ju mäta i olika former utav mått kanske. Så att det blir många grejer på något vis. Om det nu inte är Mount Everest så kanske vi får ta ett annat sätt att mäta berg på. Du är väldigt rätt på det nu, men du har ändå inte kommit fram till någonting. Nej, jag vet det. Jag försöker... Då är det i Värmland. Ja, men det beror på hur man mäter. Ja, det beror på hur den mäter. Och Mount Everest är ett sätt att mäta, men det är inte det vi är ute efter. Nej, jag förstod det. Ja. Så Det är att, alltså inte meter över havet vi nej. pratar om. Utan meter vad då? Meter från jordens medelpunkt. Finns det berg under havet? Men vänta nu, varför skulle man mäta någon annanstans än där? Alltså jag fattar inte. Hur lång är du, Anders? Jag är 1,94, men 3800 meter om du mäter från... Om du mäter från jordens mitt så är jag 400. Kom tillbaka, jag håller på att förklara en grej. Ja, men mätt från jordens centrum är Chimborazo i Ecuador högst. Det är alltså det berget som sticker ut längst i rymden. Ja, det var ju detta jag sa. Ja, det var det. Som sticker ut längst i rymden. Ja, det är från jordklotet som sticker ut längst i rymden. Var låg detta? Ecuador? Chimborazo. I Ecuador? Nej. Ja, i Ecuador. Är det de som har lanserat den här teorin, känns det? Nej, detta är... Välkommen till Ecuador! Vi har det berg som sticker ut längst i rymden. Nej, men fram till början på 1800-talet så var det Chimborazo som ansågs vara det högsta berget. Aha. Det var ju oerhört poppis att ta sig upp på Chimborazo för att det var det högsta berget på jorden. Nej, men det är beroende på hur man mäter helt och hållet. Och den enda säkra referenspunkten är ju jordens Mitt. mitt. Och då är det Chimborazo, vulkanen i Ecuador.
Den är 6 268 meter över havsytan. Men den är då 6 384 kilometer från jordens mitt, vilket är 2 kilometer längre ut än vad Mount Everest är. Men varför sticker det då längre ut än Mount Everest? Därför. Därför att Ecuador som land ligger på ett annat ställe. Att det är elliptiskt på något sätt. Om vi säger landet Ecuador, Ecuador. vad betyder det? Ecuador. Det är ekvator, mitten. Ja. Exakt. Så det är bredast där. Man är som tjockast runt midjan. Ja, det stämmer. Det är så det är. Skillnaden är jorden är det för att den snurrar. Så det drar sig ut. Ja, det drar sig utåt. Så det är tunna, det är tjockare runt ekvatorn än vid polerna av den anledningen. Därför att det snurrar. Det för snurrar, ja. Jag ska sluta dansa med en gång. Det är bra. Alltså. Det är bra. Ja. Det finns ett tredje sätt att mäta också. Vad är det? Nej, men man kanske kan mäta från solen och hit. Det kanske man kan, men det var inte det som var väldigt spännande. Berg i kubik. Berg i kubik. Titta Johan, han är helt matt. Ja, nej, men om man mäter från näraliggande dalgång. Bergets dalgång. Fallhöjden. Ja, alltså från botten på dalen från till basen toppen på berget upp till toppen. Då är det Marianagraven. K2. Då är det inte K2. Nej. K3. Då är det ett berg som vi har på jorden som är 10 200 meter högt. Oj. Som är liksom från botten upp till toppen. Men då är hälften under vattenytan. Var ligger detta? Är det på Nordpolen? Sydpolen? Nej. Teide. En deckare. Gangster. 80-talet. Columbo. Nej, men Inte Kojak, har ingen mustasch. Nej, han har ingen mustasch. någon som har väldigt bred... Magnum. Ja. Magnum. Hawaii. Hawaii. Mauna Kea. Mauna Kea. Mauna Kea. Har de Ikea på Mauna Kea? Mauna Kea. Ja, det är det högsta berget om man räknar från basen upp. Men då är alltså... Då får du bygga ihop det själv. Ja. Ja. Men då är, det är 4 205 meter ovanför ytan och 5 995 under. Så om man ska bestiga det berget då måste man först börja med dykardräkt. Ja. Vi kastar oss vidare bland abnormiteterna och jag kastar upp en ny fråga. Vilken är världens finaste spya? Välkommen hit. Yeah. Det är Cantina. Yeah. Det måste vara när jag åt en sån här capricciosa-pizza. 4, vad heter de där? Nej. Eller är det så en kaskadspya i motljus? Som en fontän i... Det har med noter att göra. Med noter. Har de spytt efter noten? Nej, detta handlar om en basnot. Basnoter som finns i parfym. Jaha. Basnoter som finns i ja. Grund, Vad är basnoter i en parfym? det är ju grunddoften, så att säga. Den som bestämmer. Och sen lägger man övertoner på den när man skapar en parfym. Jo. Hela En av de äldsta och mest exklusiva basnoterna är ambra. Och det har använts i över 3000 år och det kostar 60 000 kronor per kilo ungefär. Oj. Vilket innebär att nu för tiden så tillverkar man det syntetiskt. Men Vad är ambra för något? Exakt, det är det frågan handlar om. Vad är ambra? Det är en uppkastning från något djur. Det är det. Va? Det är någon fågel som har haft det i krävan och sen spottat upp det igen. Ja, Kolibri som har spytt upp allt det. Ah. Och sen dog. Han körde in 2 fjädrar i munnen och så... Men det skulle kunna vara något som har idissla så att det liksom blir något som sen kommer upp som en klump kanske då. Ja, det har funnits ett bra tag nere i magen. Man hittar de här på antingen flytande i havet eller uppspolat på havsstränder. 2006 var det till exempel ett australiensiskt par som hittade en 14 kilos klump
när de var ute och promenerade. Den värderades till 2 miljoner kronor. Herrejävlar. Det måste komma från en val. Ja. En val. Val? Ja, du vet, valer. Nej, jag ger dig Vad rätt. är det, en kaskelot? Det är en kaskelot. Det är helt rätt. Och du får poäng till Tina. Ja! Och, så ambra spys alltså upp av kaskelotvalarna. Och mindre klumpar kan även komma genom avföringen. Ja, för därför, alltså, luktar de då gott när du hittar dem? Det beror ju på... För hur får man annars den idén? Liksom, den här ska jag ta hem. Och kanske, om jag... Ja. Det är... Alltså, man kan säga att färsk ambra luktar inte gott. Det är svart och det luktar inte gott. Men när det kommer ut i havet så ligger det där och skvimpar runt och processen går igång och den blir ljusare och lite gråaktig och den får en doft, lite söt, jordaktig doft. Och så småningom så blir den, i bästa fall blir den helt vit. Det är väldigt sällsynt man hittar dem helt vita. Men då är det riktigt, det är den optimala, fina ambran. Kaskelotvalar är alltså märkliga djur. Och människor är väldigt märkliga djur som betalar dyrt för att smörja in sig i valars spyor. Vi ska nu gå över till abnorma ljud. Vilka djur är mest högljudda? Är det valar? Nej, men de hörs ju väldigt långt. Hörs ju... Man kan ju höra dem... Har jag hört liksom tvärs över Atlanten? Bort. Ja, men du är rätt på det, men du får precisera lite. Är det blåvalar? Sångvalar. Kaskelot. Kaskelot. Japp. Förlåt, Johan. Är detta? Förlåt. Alltså, det är ju något fel. Det är ju Jag något skänker fel den poängen till Johan Glans. Det är för sent, den är redan intryckt. Jag tycker så här. Jag tycker det är något fel på en frågetävling där varje fråga kan besvaras med kaskelotval. Ja, man får poäng. Det är det enda ordet jag kan. Men tänk så småningom när det blir en egen kanal. Ja, kaskelotkanalen. TV4 på väg dit. Nej, men det är... TV4 kaskelot ikväll. Nej, men det är kaskelotter. Ja. Ja, de jagar bläckfisk och fisk på ner till 3,2 kilometers djup. Oj, jävlar. Och de använder då Sonar. ett klickljud precis, som funkar som sonar. På exakt samma sätt. Så där i bäckmörkret kan de då med hjälp av detta klickljud registrera byten inom det är 100 meter kanske. Som den känner av med den här tekniken. Klickljuden kommer upp i 220 decibel. Oj. Och det är alltså det högst uppmätta ljudet från ett djur överhuvudtaget. Kan man säga att det är deras valspråk? Det kan man. De har det på mynten. Nej, det blir inte så högt. Hur fort går de? Vad sa du? Hur fort går Ja, de? hur fort går de? Med ljudets hastighet. Är det verkligen ljudets hastighet även i vatten? Ja, det är det. Det är ljudets hastighet i vatten. Är den samma som i luft? Nej, alltså det är en skillnad är det helt klart mellan luft och vatten. För att 230 decibel är inte möjligt att få till stånd i luft. Där ligger gränsen på ungefär 194 decibel. Är det luftmotståndet som hindrar det? Ljudet går 4,3 gånger fortare i vatten än i luft. Det är alltså snabbare. Som det går... Det börjar bli lite obehagligt här. Ja, är det något mer du vill veta? Ja, men om du går då 340 meter per sekund, då går det alltså ungefär, vad sa du, 4 gånger snabbare i vatten. Det är mycket fort. Ja. 1484 meter per sekund är det. Fan vad de googlar fort ut. Googla i huvudet. Nej. Vad sa du nu? 1484 meter per sekund? Ja. Vi fortsätter med högljudda djur. Ja. Men vi höjer ribban lite grann. Vilket djur har de mest högljudda könsorganen?
Berätta vad du tänker, Tina. Berätta. Jag tror det är den vittofsade vrålkuken. Om det hade blinkat där hade det blivit... Väldigt roligt. Den lever i Ecuador på ett jättehögt berg faktiskt. Ja. Jag tror att noshörningen har en ganska imponerande penningpåse som hänger där bak. Och när han sätter igång, då tror jag det uppstår ett ljud som är både högljutt och bär över savannen. Och talar om för honan att vill du ha lite kul så kommer du hitåt nu. För att nu är jag lite på gay här. Jag önskar så att du hade haft rätt. Ja. Men det är inte det. Vill ni ha en ledtråd? Det är alltså själva könsorganet. Alltså... Ja, det är det vi frågar efter. Så. Men högljutt på vilket sätt? Alltså som här klockspelet verkligen låter som ett klockspel. En glockenspiel. en liten helgmålsringning har man här innan det är dags. Ja, jag kan ge en ledtråd. Den här bilden är en ledtråd. Oj, nej. Det är det här för program? Det här kan vi inte visa på TV. Båtsman. Är det han som är Sankt Bernhards hund? Nej. Ta det du sa först. Båtsman. Det är rätt. Vad är det? Har båtsman högljudda genitalier? Är det där en båtsman? Det var ju så väl att det inte var tjorven. Jag tror inte var det som var svaret. Alltså detta som vi ser här är en båtsman. Det är hannarna hos vattenbaggarna kallas nämligen för båtsman. Micronecta scholzi på latin. Vad heter de? Micronecta scholzi. Vilket trevligt namn. Det lät som en italiensk nobelpristagare. Ja. Men även kallad båtsman då. Just det. Vattenbaggen är alltså det mest högljudda djuret i förhållande till sin storlek. Den lever i sjöar och vattendrag runt om i nästan hela Europa. Den tillhör familjen buksimmare i underordningen skinnbaggar. Och den är inte större än ett riskorn alltså. Men den kan ändå komma upp i hela 99,2 decibel. Med sina... Ja. Och det är alltså motsvarar, om ni tänker att ni lyssnar på en symfoniorkester och ni sitter på första raden. Så starkt är det. Fast ett riskorn och könsorgan. Fast själva kopplingen till symfoniorkester. Och... Ja. Men det är lika starkt. Och hur gör den då detta ljud? Men jag skulle kunna tänka mig att han gnider benen på något vis. Ja, gnider vadå mot vadå? Ja. Fortsätt med dina termer så kommer det landa rätt. Ja, men om hon har gjort sina knipövningar rätt Ja. och han är en storväxt båtsman. Men Han är som ett riskorn alltså. Ja, men säg att han har en styråre som är ganska imponerande. Ja. Alltså, alla dessa gotländska uttryck. Det är så många metaforer. Så att... Jag har en bestämd känsla av att han klarar av det helt på egen hand. Är han självbetäckande? Båtsman är självbetäckande. Nej, men hur kan vi inte säga båtsman? Jag har bara denna Sankt Bernhardshunden. Och den här lite småtjocka tjejen som springer i Stockholms skärgård. Ja. Båtsman är självbetäckande. Hörde du det, Malin? Båtsman är självbetäckande. Pelle! Båtsman är självbetäckande. Det är oerhört obehagliga bilder. Det är skitbra. Usch. Och Sluta säga båtsman. Jag kan inte kalla dem för det. Nu vill jag höra Tinas teori om i gnuggandet här. Ja. Jag tror att de gnider pungkulorna mot varann. Du menar att det finns testiklar också? Nej, där är vi inte riktigt. Kanske det är något där. Det var en skinnbagge. Han har någon typ av skinngrej där. Liten förhud. Ja. Nej, men det är... Stor som en couscous. och just couscous betyder ju hångla på grekiska, det vet jag alla.
Och de som inte är omskurna, de låter på det jädra viset. 99 decibel. Det är fortfarande inte för sent att slå över till Aktuellt. Nej, men Båtsman gnuggar alltså sin Förlåt, vi byter till skinnbaggen här. Hannen bland vattenbaggarna gnuggar sin penis mot kroppen. Det gick okej. Vi tog förbi. Vi är klara. Ja. Men lyckas han bli gravid på det sättet? Nej. Men det finns en liten ljudalstrande knopp på könsorganet. Som kallas för lilla gubben. Nej. Inga fler djur. Nej, och Inga fler djur ur Astrid Lindgrens värld. Men om ni tittar på bilden så kommer det inte kännas känsligt överhuvudtaget. Ni har fel inre bilder. Nej, men den gnider då det här knoppen på själva grejen mot själva underkroppen. En kam på underkroppen. Och det är det som... Ja, men sen hur själva ljudet uppstår, det har man ännu inte riktigt lyckats ta reda på. Alltså, det här lätet är bara då, det är en del av parningsritualen. Men den här delen är ett Är det förspelet? Detta är förspelet, ja. Men vad fan... Nej. Om man är självbetäckande kan man skippa förspelet. Det är väl... Alltså allvarligt talat. Man får aldrig slarva med förspelet. Om jag hade varit självbetäckande hade jag sparat massa pengar på bio och middagar och annat dyra grejer. Det är bara att köra rakt på. Nu kör vi igång, lilla gubben också. Okej, alltså, du tittade på mig som jag säger. Det är Babben som har lanserat det här. Att Du tittar på Babben istället. Han var ju inte självbetäckande. Det här är väl någon typ av lockljud. Aha, okay. Han var ett onödigt högt lockljud som borde skrämma bort fler honor. Detta är förspelet. Detta är en liten trudelutt innan det börjar. Har en annan trudelutt sen efteråt när de ligger och myser på kudden? Men vattenbaggen är alltså världens mest högljudda djur i förhållande till sin storlek genom att spela på sin penis. Därmed borde det väl kunna kallas för organist. Och på tal om detta, vad hette Picasso egentligen? Oj, det är långt det namnet. Nej, det är inte efternamn. Han heter inte Picasso ens en gång. Eller... Prova. Han heter Pablo Matisse. Nej, så var det inte. Nej. Vill du också ha ett försök? Pablo Matadore. Nej, alltså, det känns väldigt brett att gissa faktiskt. Det är väldigt brett. Ja. För han hette Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepomuceno María de los Remedios Cipriano de la Santísima Trinidad Ruiz Picasso. Så heter han. Jag reserverar mig för uttalet här, men alla dessa namn utom de två sista är alltså förnamn. Och de valdes för att hedra släktingar och helgon och lite annat. Ja, och lite annat. Lite annat. Vi har så många redan. Det är några till. Varför hade han två efternamn? Mamma, pappa. Ja. Eller? Jo, det är mamma och pappa. Olika efternamn. Men det är framförallt för att alla spanjorer enligt lag måste ha två efternamn. Så att det ena är då från fadern och andra från modern. Pablos fall så kommer Ruiz från fadern och Picasso från modern. Spanska efternamn som slutar på EZ. De bildas då från faderns efternamn som Sanchez efter Sancho. González efter Gonzalo. Ja. Detta kallas för... Det gav inget poäng. Men, jo, det gör det. Ja, det är ett litet poäng. Det kallas för patronymikon. Patronymikon. Efter eller faders namn. Och det motsvarar svenska sonnamn. Andersson, Johansson etc. I Sverige så ändrades lagen 1901 så att släktnamn användes istället för patronymikon. Vilket gjorde att Karl Perssons son inte behövde heta Karlsson utan kunde heta Persson. Hur vet man om en spanjor som heter José María är pojke eller flicka? Dra ner byxorna på honom. Men det har väl att göra med ordning på namnen då? Det är alltså, de flesta spanjorer har flera förnamn. Men det är alltså så att det är bara det första av dem som avslöjar om det är en pojke eller flicka. Så det heter José María. Så är det en pojke. Alltså det är Maria José. Ja, jag tänkte vi skulle prova detta. Men om det första är Maria då? Då sitter man i skiten nu.
Jag tänkte vi ska få användning för alla dessa kunskaper. Det är nämligen dags att spela flicka, pojke eller maträtt. Ja. Jag kommer läsa upp ett antal kombinationer. Och då är det för er att gissa om det är flicka, flicknamn, pojknamn eller namn på en maträtt. Okej, är ni beredda? Vi börjar med José Maria. Pojke. Pojke. Pojke, rätt. Maria José. Flicka. Flicka. Pau Pilar. Kille. Nej, Maträtt. det där är maträtt. Maträtt. Kille, maträtt. Ja, maträtt. Det är en pojke. Okej. 3 maträtter. En härlig dejt. 3 maträtter och en pojke. Och en spanska version av 4 bröllop på en begravning. Niño envuelto. Det är nog en maträtt. Ja, det är rätt. Vad är det för något? Detta är en brödrulle med fyllning som betyder inslaget barn. Ropa vieja. Maträtt. Jag bara tänker på Ja, mat hela maträtt. tiden. Mat. Vieja är gammal, Det är är det inte någonting som är det? gammalt. Ja, detta är en maträtt. Detta är en uppstekt gryta som betyder Uppstekt? Ja. Jaha, gryta, förlåt. Ja, detta är en gryta. Det heter gamla kläder. Ropa vieja. Kan man få inslagen pojke med gamla kläder, tack? Ja. Kände ni att ni fick koll på de här språkreglerna? Jag känner att jag tappar aptiten. Vi har i alla fall spelat flicka, pojke och maträtt. Maträtt. Ja. Kärt barn har alltså många namn. Inte undra på att Picasso blev populär. Inget har varit normalt här ikväll, men det är ju å andra sidan precis som vanligt här i Intresseklubben. Nu har vi klarat av den sista frågan och det är dags för poängen. På första plats hittar vi faktiskt Babben Larsson med 3 poäng. Åh herregud. Tvåa ikväll är Johan Glans med minus 6 poäng. Bra där. Bra. På en hedrande tredje plats finns Tina Turner med minus 15 poäng. Däremot, en som i alla fall bör rodna klädsamt är Anders Jansson som bara fick upp minus 25 poäng. Ja. Nästa vecka är vi tillbaka med ett nytt gäng och nya poäng. Nu marsch i säng, eller så går ni bara in på webben och kollar vad vi erbjuder där. Eller följ oss på Twitter och Facebook. Intresseklubben är alltid öppen. Forskare vid Amherst-universitetet i Massachusetts har kommit fram till att kackerlackor kan överleva flera veckor utan huvud. Tack för ikväll. Hej då.